God afton och shalom vänner. Det är profetisk uppdatering söndag 14 januari 2024. Och först vill jag klargöra så att alla förstår vad jag tog upp igår om ersättningsteologin eller emot ersättningsteologin. Frågan till mig var: vad är Israel enligt Bibeln Guds ord? En nation eller Guds församling? Mitt svar helt kortfattat, sammanfattat då från det jag tog upp igår, alla de bibelställen, det är att Israel är både en nation och Guds församling. Inte antingen eller. Israel är Guds utvalda folk, det judiska folket, och deras gudagivna hemland är Israel. Och Israel beskrivs andligt, tar Paulus upp som Guds Israel och syftar på församlingen. Det är alla Jesus troende, messianska judar och hedna kristna tillsammans. Då till lite nyheter. World Economic Forums årsmöte. Återuppbygga förtroendet har man då som överskrift eller vad man ska kalla det. 15-19 januari 2024, ja, det börjar imorgon med andra ord. Och mötet World Economic Forums 54:e årliga möte kommer att ge ett avgörande utrymme för att fokusera på de grundläggande principerna som driver förtroende, inklusive transparens. Hoppsan! Vad tror ni om det? Förtroende och transparens från World Economic Forum och globalisteliten. Konsekvens och ansvarsskyldighet. Detta årliga möte kommer att välkomna över 100 regeringar, alla stora internationella organisationer, 1000 forumpartners, såväl som civilsamhällets ledare, experter, ungdomsrepresentanter, sociala entreprenörer och nyhetskanaler. Tro i handling kallas det. Och jag tar lite bara utdrag ur artikeln. Religion, värderingar och andlighet fortsätter att forma dagens samhällsomvandlingar. Ekonomiska, geopolitiska, tekniska och kulturella. Som en del av sina civilsamhällsgemenskaper och över våra centra engagerar World Economic Forum cirka 125 religiösa ledare, trosbaserade organisationer, interreligiösa grupper, multireligiösa nätverk och religionsexperter från över 10 av världens största religioner och andliga traditioner. I samarbete med viktiga globala trosrepresentanter, experter och samhällsledare kommer forumet att lansera en rapport med titeln Faith in Action. Tro i handling. I januari 2024. Rapporten kommer att belysa bidrag som trossamfund och organisationer tillhandahåller genom offentlig-privat partnerskap. Rapporten syftar till att påskynda prosocial god tro. Genom partnerskap med flera intressenter belysa viktiga fallstudier av befintliga partnerskap och vad som behövs för meningsfullt samarbete mellan tro, företag och andra intressenter. Fallstudier kommer att fokusera på effekten av tro och områden av offentlig-privat samarbete, inklusive miljövård, hälsa och hälsovård, inkluderande samhällen och social rättvisa. Bara omställning och hållbarhet, fred och försoning, teknik och förtroende, blomstrande städer. Aha, är det 15 minuters städer? Det mest galna, korkade idé man har kommit på, eller? Värdebaserade investeringar och branschomvandling. Ja, man blir ju nästan matt när man läser sånt här. Vi får se vad detta kommer att innebära rent praktiskt. Men vi vet ju redan att
Man vill samla och blanda alla religioner i en osalig blandning. Och det kan vi inte göra, för vi tror inte på islam och vi tror inte på Allah eller Koranen. Och vi tror inte på Mohammed och vi tror inte på Buddha eller någon annan hindu eller något annat. Vi tror på Bibeln och vi tror på Jesus och han är världens frälsare. Och Jesus, Guds son, är enda vägen till Gud. Det är vår bekännelse. Och någonting annat kan vi aldrig acceptera eller hålla med om. Men Bibeln har sagt och visat att alla kommer att samlas. Utom kristna. Sanna kristna. Det kommer att delas upp. Man har ju inget att förlora i en falsk religion, för då kan man ju blanda hur som helst. Som man vill. Som New Age med ett, som man kallar ett smörgåsbord. Sanning och lögn och falskt, allt möjligt. Men Bibeln och det Jesus säger, det är kristallklart. Det kan aldrig kompromissas med. Går inte att blanda med någonting annat. Antingen är Jesus den han säger sig vara. Eller inte. Och vi vet att han är sann. Vi vet att han är sann. Ja, då går jag vidare. The Washington Times skriver: påven Franciscus hoppar ombord på en kylig, globalistisk Great Reset World Economic Forum-vagn. Mm. Ja, det är inget som förvånar, naturligtvis. Påven har ju promotat New World Order och den nya världsordningen och allt detta i många, många år. Och påvarna, ska jag säga. Även påvarna före denne påve Franciscus. Men så kommer vi då till dessa Houthi-rebeller i Jemen. Och detta är egentligen från i fredags, tror jag det var, det gick ut det här på nyheterna. Därför attackerar USA Houthi-rebellerna. Politiskt omöjligt att inte agera. Det var just de ord jag tänkte, ja, det går bra att säga där, men varför säger man inte samma om Israel mot Hamas? Politiskt omöjligt att inte agera, både politiskt och mänskligt. För Israel är det omöjligt att inte agera. Så är det ju detta fruktansvärt sjuka anklagelser från Sydafrika om att Israel begår folkmord. En stor lögn. Och jag läser lite här bara om det. Vi har nog nämnt det tidigare, men det kan ju nämnas igen. Om det skett något folkmord så är det Israel som är offret, sa talespersonen Tal Becker inför den fullsatta rättssalen i nederländska Haag. Det absurda är att Sydafrika genom att föra fram folkmordsargument begär att domstolen ska neka Israel möjlighet att skydda sina medborgare från en organisation som har målet att begå folkmord på dem. Becker argumenterade för att den israeliska försvarsmakten IDF gör allt i dess makt för att följa krigets lagar, men att striderna definieras av Hamas fullkomliga förakt för dessa lagar. Det fruktansvärda lidandet bland civila, både israeler och palestinier, är i själva verket en del av Hamas medvetna strategi, anförde Becker. Ja, det är så sant. Och det är bra att de försvarar Israel och säger sanningen. Och Amir skrev på Telegram idag: sydafrikanska ledare träffade Hamas-terrorister på officiella besök i deras land efter massakern på Israel den 7 oktober, avslöjade Daily Mail på söndagen. En delegation från Hamas besökte Sydafrika i december vid en tidpunkt då till och med arabländerna tog avstånd från terroristgruppen som dödade nästan 1200 israeler. Det finns ju siffror på upp till 1400
och kidnappade omkring 250 under illdådet. Ja, det här är verkligen sanna ord och starka ord. Till och med arabländerna tog avstånd från terroristgruppen. Och vi kunde ju läsa om då att till och med de var lite chockade över vad Hamas gjorde. Så Sydafrika må bäva. Av sådd kommer skörd. Och att förbanna Israel på det här sättet, det har Gud varnat för. Den kommer Gud att förbanna. Det gör man inte hur som helst, för här är det lögner mot Israel. Falska anklagelser och lögner. Så vad må hända? Och de kristna i Sydafrika gör bäst i att gå in i bön för sitt land och sitt folk. Så kommer här en video från Sky News. Där Douglas Murray försvarar och förklarar än en gång Israels IDFs försvarskrig emot terroristerna, emot Hamas. Han kritiserar media, mainstream media, och han kritiserar FN med all rätt. Och man känner ju här i det han tar upp där, alltså kom aldrig mer att tala om feminism. Det är bara hyckleri alltså. Vilket hyckleri! Om man menar någonting med att kämpa för kvinnor och försvara kvinnor mot övergrepp och våld och allt annat hemskt. Och det fruktansvärda som israeliska kvinnor utsattes för 7 oktober. Då har man all chans att agera, reagera, skrika ut, alltså ropa ut. Och istället är de tysta. Och det tog många, många dagar, över 50, jag minns inte exakt nu, men över 50 dagar innan det kom en liten lam reaktion. Nej, nej. Feminism, det kan man kasta i papperskorgen. För är det så att någon kallar sig feminism, då ska man också visa att man är det och att man kämpar för kvinnors rätt och skyddar kvinnor. När det sker sånt här. Då kan det vara lämpligt och bra att ha feminism. Men det beror ju på vad det innebär med ordet. Vi skulle behöva läsa Zakaria 8 och vers 16. För dessa människor borde i Haag och FN. Men detta är vad ni ska göra, och det är Herren som talar. Tala sanning med varandra. Döm era portar rätta domar som ger frid. Det saknas både i Haag och många gånger i FN. De dömer inte, men i Haag dömer man. Att ens ta upp ett sånt här fall. Vi får hoppas att det läggs ner och att de kommer på skam, verkligen. Gud har sagt, tala sanning med varandra, döm era portar rätta domar. Det gäller domstolar, för det var i portarna som man hade sina domstolar, så att säga, på gamla testamentets tid. Domar som ger frid. För sanningen ger frid och lägg saker på rätt plats. Den som är skyldig döms skyldig, den som är oskyldig döms oskyldig. Det är så vi uppmanas att döma på rätt sätt. Ja, då tackar jag för mig och jag önskar er Guds välsignelse och shalom. Så kommer videon här. Conservative commentator Douglas Murray has consistently slammed Hamas and supporters of Palestine since the war broke out on October 7th, 2023. Mr. Murray has made a point of highlighting the radical aspects of Hamas and how this terror organization is different to anything we've ever experienced. Hamas targeted innocent civilians in Israel on October the 7th. And it's a pretty unique terror organization, Hamas, because, or an unusual one, because yes, it then wishes to use any innocent civilians in Gaza as collateral to their, well, or indeed the main attack point for their war. I mean, no other,
I mean, I can't think of an army that has behaved like this in history, which is one of the reasons why, you know, Hamas is not an army. It's a terror group. It literally puts civilians in front of its own terrorists. It literally puts civilian buildings above its own terrorist infrastructure, its weapons storage units, its missile storage, and indeed its leaders. This is a sort of cowardly way in which Hamas acts. Douglas Murray has also engaged in many heated arguments with commentators who push a pro-Palestine agenda. First of all, I mean, your other guest, I mean, I don't know what kind of a creature he is. He's a kind of low-grade thug, as far as I can see. He's listened to nothing I've said. Yeah, I know, because I'm Muslim. That's what we call all Muslims. I'll tell you. No, it's racist. Not that at all. It's not that at all. I just think that you're just a very low-rent racist. But anyway, let me just get on to it. You say, first of all, I don't care about the death of Palestinian children. Yes, I do care. I care very deeply about it. But I also know that the responsibility for their deaths lies on Hamas, which has misgoverned their society for the last 16 years and now has been leading the country into being in a war with Israel. So yes, it's on Hamas, this. Douglas Murray vehemently denies Palestinians are victims of genocide, slamming anyone who pushes this idea. Well, anyone who uses the term genocide in this context simply doesn't know what they're talking about or is a malevolent actor. I don't know if Mr. Uyghur's travelled at all in his life, how far he's travelled, how many conflicts he's seen, but I'd have guessed none. And you clearly know nothing about this particular conflict, and you've obviously seen none of it. He doubles down on his support for Israel, saying the IDF do everything in their power to avoid civilian casualties. My counterpart here goes on about the deliberate genocide of children and women. I mean, I know you, and this is the sort of thing I think you do. You sort of claim that there are bombs being deliberately dropped on children and old women. Why would Israel want to drop bombs deliberately on children or old women? I mean, it's just a shame you don't get out and see anything. The Israelis do an incredibly careful campaign before bombings to try to make sure that civilians are warned to leave areas that are about to be attacked. Everybody knows that. Everybody in the region knows that. It's a shame that that fact hasn't got to you. Douglas Murray also slammed the media for pushing a pro-Palestinian narrative and displaying a lack of empathy for Israel. Some of the spin on that is almost as if it shows the IDF is sort of so brutal that it even kills Hamas hostages who are Israeli. I just think this is another example of the international media and others just having this astounding lack of empathy for the Israeli people. Can you imagine what it was like for those soldiers who were in Gaza, knowing that at any point there are snipers, there are booby traps everywhere, people coming out of tunnels that they've built at British and American taxpayer expenses and attacking them. Can you imagine what it was like for the soldiers who, in that terrible moment, made the life-changing mistake of shooting three people who turned out to be Hamas hostages? Murray also targeted the UN Women's Charity, slamming their response to the violence inflicted by Hamas and saying all women should rip up their membership. It was Groucho Marx who said, "I don't want to belong to a club that would have me as a member." Well, I'm not sure any woman should want to belong to a group that would have Munro Bergdorf as their champion. But there's another good reason all women should rip up their membership of this group, in my humble opinion. Take a look at their reaction to the revelations of sexual violence by Hamas in October. Is there a reason, though, Sarah, that you can't specifically call out Hamas? UN Women always supports impartial, independent investigations into any serious allegations of gender-based or sexual violence. And within the UN family, these investigations are led by the Office of the High Commissioner of Human Rights. It took the group a full 57 days after the Hamas attack to make any official statement. And even then, that was to condemn gender-based atrocities, or mass rape, as the rest of us call it. It seems to me that this group really has a problem with language, and also with reality. So, Munro Bergdorf and the UN Women's Group probably deserve each other. Douglas Murray also slammed pro-Palestine protesters for ripping down the posters of Israeli hostages across the globe. If you put up a poster to a missing dog in any Western city, that poster stays up. In city after city in America,
posters of abducted Jewish children, including a 10-month-old baby, were put up and were ripped down by people who have been indoctrinated into hate of Jews. Nobody would rip down the poster of a missing dog, but from Dublin to Berkeley, they ripped down posters of abducted Jewish children. So no, I don't think there was Let me put this to you, Douglas. And when posed with the question of a solution to the war, Douglas Murray is not optimistic. The claim that he's making that there simply needs to be greater trust on both sides, as it were, in order to push for a two-state solution, and that it's within Israel's grasp to hand the Palestinian peoples in the West Bank and Gaza a sort of reputable social democratic government structure that allows them to thrive economically and socially, it's a complete fantasy. Everybody can see it's a fantasy, except it's certain people in the international arena who cling on to this very, very outdated model for dear life. There are very few people in Israel across the right or the left of politics who think that a two-state solution is remotely plausible at the moment. I don't think it's remotely plausible at the moment. I don't know if it ever will be, but it looks incredibly unlikely at the moment.